You say hello, you fool, I love you. Gå här, vi går. Cringe-farsan är i farten. Välkomna damer och herrar. Halloween är ju runt hörnet. Ja, det är och det. Operasångaren Kricka, CC30 Kricka, här fick jag ha en liten solo-show här. Introt. Ja. Tanken är ju som så här att Halloween är runt hörnet. Det finns väldigt, väldigt mycket godis. Och vi känner det att, men ta med tusan, vi ska ta och testa godis idag. Vi köper på oss Halloween-godis och så ratar vi. Vi ska köpa allt Halloween-godis som vi hittar. Ja. Ja. Sen kan det ju vara som så här om en KitKat med en Halloween... En spöke på, det är fortfarande en KitKat. Vi vill ju ha det. Det måste ändå vara extravagans. Exakt, det ska liksom kanske vara dödskallar, ja, eller något blodigt öga eller, ja, men så här, riktigt Halloween-godis, ja. Så vi ska köpa allt godis vi hittar. Vi ska till Eko, ja. Vi ska till Rusta, ja. Vi ska till Dollar Store. Jag är så frysen om mina fötter. Visst behöver jag sådana? Ja. Du har ju hemma, köpte inte du här om veckan? Men du har ju också dina som är hår, Lena. Ja, ju för sig, det här är bara onödigt köp. Hur många tofflor har du hemma, Daran? Alltså sånt här godis känns ju inte som, alltså visst. Den är ju obehaglig. Eller så det är inget läskigt godis. Nej, men precis. Vi är ju på jakt efter det här Halloween. Alltså så här speciellt godis. Som typ här. Här får man fingrar. Här en finger får man i. Den är lite kul. Och den här hjärnor. Den tar vi. Taget. Och den. Det här var ju det vi pratade om. Alltså så här, det här är egentligen vanliga KitKats. Bara att det är liksom... Ja, men det är läskigt. Ja. På förpackningen. Och Haribos med. Läskig Haribomix som är... Dödskallar. På riktigt? Ja. De här. Kolla där, så är det dödskallar. Nej, gummibjörnar. Nej. Snart så. Klassas den här som Halloween? Jaha, ja, där. Vampires. Mm. Sådana, jag vet inte. De är så tråkiga, de där. Ja, men de var lite trista. De är inte så goda. Ja, alltså, de har ju bra utbud här. Men inte så jättemycket. Tyvärr. Nej. Inte just så mycket godis i alla fall. Jag tror det är det. Nästan allting. Här har vi så här. Ja, men det är ju ingen Halloween. Slickepinne. Slickepinne. Oj, men jag såg dock att Eko har ju ganska mycket Halloween-godis. Det är, ja. De tror jag faktiskt är det bästa alternativet. Dollar Store, har de Halloween-godis? Ja, jag tror det. Här fanns det grejer. Här har vi grejer, va? Chocolate eggs. Sånt här är inte spännande. Ska vi köpa två ägg, Katalea? Ja. Ja. Vilken färg vill du ha? Jag vill ha den färgen. Jag vill ha... Kolla, det fanns en sån här också. Ja, jag tar den då. Stoppa dem i korgen. Det här har vi. Alltså, det här är... det här är mina favoriter. Ja, det måste vi köpa. Mm. Det här är också... With Tongue Painter, när man säger någon som ska färga tunga. Ja, vad tunga. Kul! Där, toppar vi ner. Här har vi Dracula. Det måste vi ha. Här, Kitty. Här har vi så här Crazy Bones Lollipops. Då. Oh. Ja, det är ju klubbor. Det är ju lite sånt. Kolla här då. Oh. Oh. Men mega lollipops. Vänta, är det seriöst mega eller är det tusen? Nej, jag tror nog att det är många i. Det är många i. Många små i. Det här är ju lite mer Halloween, eller? Ja, det testar vi. Ja. Här fick man ögon i. Kolla, man fick ögon. Ja, den tar vi. Det där är också Halloween, Kitty. Den tar vi. Var det två? Ja. Tog du två? Jo, ja, det var två stycken. Här har vi också. Såna ska vi ha. Alltså när vi säger att vi ska köpa allt, då köper vi allt. Här har vi Trick or Treat. Mix. Oh, ja, för den, de här är min favorit. Ja, oh, de käkar man mycket när man var liten. De Trick or Treat och sen Scary Mix. Och Mummy Mix också. Åh oh, nej, är det olika eller ja, samma? Måste vi tala. Har vi sagt att vi ska tala så måste vi tala.
Annars fick vi inte clickbaita. Oj, oj, oj. Katalina, kolla. Här är glittriga. Oh, jag har, det finns ju en sån här djävulsstav som jag hade tänkt köpa. Men Katalina ska ju då klä ut sig till djävul på Halloween. Mm. Djävulen. Men var det allt godis eller? Jag tror det. Just Halloween-godiset liksom. Ja, det finns ju ett hus här. Ett Halloween-hus. Ghost House. Ja. Det måste vi också nästan köpa. Det måste vi också ta för att se vad som finns där inne. Ja. Vi tar, men jag vill inte, den där kändes inte som för mig bra. Okej. Okay. Alltså dörren är så konstig ibland. Det måste liksom kännas rätt. Såklart ska man ta den längst ner också. Ja, men den känns jättebra för mig. Väldigt, väldigt mycket av utklädnad, av, alltså de har mycket Halloween. Jättemycket. Alltså, men inget godis. Nej, men frågan är om det kanske finns vid kassan då? För vi hittar ju ingenting här. Men kolla vad jag hittar då. Jaha. Nu till jul har så här stora ljusstakar i våra stora fönster. Jaha. Jag tror vi har en sån här. Jag tror vi har två stycken har vi. Har vi? Ja. Oh, vad fint. Det har vi. Oj, jag längtar lite till vintern. Ja, men det gör man. Alltså, det är många som kommenterar det också i vår tidigare video. Jag tycker det förstör känslan när de kommer ut i september med julgrejer. Ja, det är sant. Jag kan tycka så här, låt Halloween gå. Sen är det på gränsen till okej, alltså säg november liksom. Ja. Tycker jag. För man vill ju ändå ha den här julkänslan och inte känna att det är liksom, man har redan varit med om det i några månader. Vi har sagt att vi ska göra jättefint ute och så här inne. Och det ska bli så jättejuligt hemma hos oss. Ja, för nu är det första gången vi äger huset. Ja, det borde. Då känns det mer värt. Och liksom, vi vet också att vi kan klättra på en steg och spika i fasaden om vi vill det. Liksom. Ja. När man hyr hus så vill man ändå visa, eller vi gör i alla fall, vi visar respekt till ägarna. Ja. Och kanske inte liksom spikar upp så mycket och liksom gör så mycket sånt. Santa, please stop here. Ska du ha den utanför din dörr eller? Santa, please stop here. Har man den här ute så att Santa ska se att han ska komma? Ja, jag tror det. Så att han inte missar det. Jaha. Ja. Tråkigt. Men, att vi har så stora barn. Ja, det är tråkigt. Det är roligare när man är mindre. Ja, så är det. Om man säger så, ni som vet, ni vet. Många av er frågade mig vart jag har fått min Swiffer ifrån som jag körde hemma i ett par videos. Och folk har frågat. Här har de Swiffer-kit. 135 kronor. Och så köper man till såna här, förstår ni? Alltså wet wipes. Ja, wet wipes. Och det finns även de här bakom. Det finns massa Swiffer-grejer. Ja. Det finns även billigare variant. Ja, så här, som inte är det märket. Nej, som finns på Dollar Store. Ja. Men vi är på Dollar Store. Jag menar, i normal. Normal. Kolla vad det här. Är det så god? Det var ju jävla moget gjort. Nej. Så kan man inte göra. Vi måste säga till och få det uppstädat. You break it, you pay it. Som tur är så var det bara ett billigt ljus som vi får betala. Men jag tänker så här, tänk om någon kanske kommer att trampa i det här. Ja. Det är inte bra. Nu har vi sagt till personalen. Det var ingen fara. Det var bara att vi tog ett nytt. Ska de komma och städa? Jag bara och de är snälla. Ska vi lägga ut det där? Om vi lägger ut det där? Ja. Att de tappar det. Ja. Det är sånt som sker, vet du. Olyckor händer. Huvudsaken är ju hur man reagerar själv. Huvudsaken är så här att man säger till. Exakt. Att man inte gör en hit and run. Nej. Och är det någon så... går och trampar på en glasbit och får i foten. Ja, exakt. Och sen är det som så att de säger att ja, you break it, you pay it. Ja, men då får man ju betala. Men nu sa de att vi fick ta ett nytt ljus. Det var snällt. Kom nu kollar vi Halloween-godis. Oh. Ja, här har de ju lite. Toffifee här återigen. Det är bara så här, men det är bara... förpackningen som är spännande. En sån här testar vi då. Ja, det tar vi, det är Halloween. Surkräm, en ghost snack. Ja, ja, den är bra. Här har vi Halloween mix, men alltså det här är ju bara vanlig... Ja, typ de... som remmar. Ja, men remmar som de har stoppat Halloween. Om något. Ja, det är väl en orange kanske. Ja. Det var inte så rolig. Ja, just utbudet här på Halloween-godis tycker jag inte är så jättestor. Faktiskt. Eller? Jo, här borta har vi någonting. Ska vi se här. Här mamma. Här har vi. Det här är lite så här roliga grejer. Oj. Sour ring. En sån ska vi ha. Och en sån ska vi ha. Zombie fingers. Och en sån ska vi ha.
En sån ska vi ha. Oh, kolla! Candy blood, vad häftigt. Det ska så här, se ut som en dropp. Candy fingers? Jag tror mamma, låter mamma ta, för hon har koll på vad vi tagit och inte. Candy fingers har jag tagit. Oh. Pumper ska vi ha. Vi har hur mycket godis som helst alltså. Ja. Vart börjar man ens? Jag tänker att vi kan ju börja med någon påse och visa vad allt är i en påse. Till exempel den här. Vad finns i en sån påse? Här har vi då Halloween Sweet and Sour. Den ser ganska god ut måste jag säga. Ska vi kolla vad vi har inuti här då? Oh. Alltså vi kommer ju inte kunna testa allting för då kommer vi ju alltså hamna i sockerchock. Det här var då Sweet and Sour. Ja, alltså det jag skulle säga är godast i den här kitten skulle jag nästan säga är de här ögonen. Ja, jag med. Det är mina favoriter. Ja, det är våra allas favoriter. Ja. Sen är det ju sådana här, alltså det är inte så mycket att testa egentligen. Det är så här, typ billigare version av Haribo björnar. Ja. I stort sett, fast det är troligt. Ett annat märke liksom. Ja. Lite sura. Lite geléaktiga. Men det här är så här perfekt typ till Halloween. Ja. Om man ska köpa och liksom kanske så här, mycket folk som går bus eller godis typ, då är det jättebra. Vem tänker du på när jag gör så här? Naked and Afraid Gary. Ja, eller hur? Ja, eller hur? Och så var han sjuk som fan. Ja, han fick, ja. Alltså ni som har missat serien Naked and Afraid, det finns på Discovery va? Ja. Ja, och Max också. Ja. Alltså spana in serien Naked and Afraid. Ja. Men Naked and Afraid, Last One Standing, det är favoriterna. Bästa. Alltså jag och Dara, vi är helt hooked. Ja. Men för er som kanske har liksom totalt missat vad det här är för någonting. Det är då så här, alltså det var populärt förra året eller förra. Ja, det var va, ja. Det är så här TikTok-grej som slog igenom. Det är då såna här ögon. Och de är väldigt obehagliga måste jag säga. Alltså ta och kolla här. Det ser ungefär ut som ett torsköga. Ja. Vill du ta en tugga i mitten ska vi visa tittaren hur det ser ut inuti. Det är typ som ett så här löskokt ägg. Mm. Och på insidan är det då så här fylld med fyllning liksom. Det, alltså det ser väldigt gott ut. Den är jättegott. Mm. Vad händer med det andra ögat? Du kan äta den om du vill och testa. Alltså de ögonen skulle jag säga, alltså det är 5 av 5. De är men vill du testa något annat istället för ögonen? Vet du ju hur de smakar. Ja. Ja, gör det. Testa något av det här som du känner att du vill visa upp. Här har vi en påse med bara en grej i. Och här är det så här trollig vampyrtänder typ. Här har vi en till sån här påse. Ghost Pops with Tongue Painter. Och jag antar Tongue Painter. Då måste man alltså bli färgad i käften. Mm, jag hoppas det. Och det är upp till bevis då om man blir det eller inte. Mm. Står det vad för smaker? Jag ser ingenting. Jag ser att det ska stå någonting här på sidan men jag vet inte. Var de goda? Var jättegoda. Var de bra? Mm. Okej, ska vi ta välja en varsin sån här nås? Jag tänker jag tar... Nej, jag tar en grön. Jag tar den här. Mm. Eller så tar jag den här. Okej. Okay. Måste kännas rätt, ja. Eller hur? Ja. Då ska vi se om de här då är som de säger. Ser ut liksom på bilden. Det är din alltså, ser inte ut att vara... Nej, det ser ut som en vanlig klubba. Hur kan det här vara en tongue painter? Alltså, det kan ju vara det här är en tongue painter. Det där var... Alltså den här var skrikig. Alltså den här var riktigt, riktigt skrikig som Dorran tog. Åh, din var fin. Jag har försökt byta. Din såg också fin ut. Men det smakar jordgubb. Men det står with tongue painter. Är det bara typ att det är Dorran som... För jag tror inte. Nej. Nej, ytterst lite alltså. Okej, okay, sug då. Okej, smaka denna. Nej. Absolut det var ingen god smak på de här. Nej, de var inte bra överhuvudtaget. De får inte ett högt betyg. Nej. Men återigen, alltså så här, perfekt godis att ha hemma om du till exempel... Ja, men det går mycket barn i området som går bus eller godis. Då är allt det här godiset jättekul att få liksom. Ja, Halloween. Halloween. Nej, Halloween. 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 Här har vi då favoritmix. De här kan man ju köpa i mataffären. Ja, det är det som är vanligt bara att det är Halloween. Halloween special. Vi tar och öppnar här då, häller ut, ser vad vi har. Vi har en gammal hedlig mjölkchoklad. Den är ett speciellt KitKat, inget speciellt. Mamba, inget speciellt, inget speciellt, inget speciellt. Och här har vi lite av ett läskigt mynt. Finger, det är väl det som är lite Halloween. Cola bottles, inte Halloween. Alltså det var en grej i hela förpackningen som var Halloween. Det var illa och den här var till mig. Ja, det här var kanske lite Halloween med. Ett litet så här mint med ett läskigt haunted mansion på. Men här har vi då, vad står det? Avhugget finger. Danska eller någonting tror jag.
Avhugget finger då. Smakar det som skumtomte? Får se. Alltså stackaren har ett jävligt fyrkantigt finger om man säger så. Det ser som ditt finger. Oj. Ja, lite. Det är lite likhet faktiskt. Ja. Men vi måste testa om den är bra. Det känns som så här billighetsskum. Det känns inte, jag kommer inte tycka om. Vi testar, 1, 2, 3. Nej. Nej. Alltså den smakar... Vad äckligare än marshmallow. Faktiskt. Den hade lite den här, ni vet den här godisen, sockerbitar. Åh, exakt! Mm, exakt så smakar den. Jag hatar sockerbitar. Jag kan tycka om de har legat i påsen i typ 2 veckor och blivit sega. Ja. Då kan jag gilla dem. Men det här var ju ingen speciell hit skulle jag säga. Det var vanligt godis typ. Vanligt godis, clickbait. Här har vi då en monstermix där man kan få hjärna, ögon, dödskalle eller löständer. Oh, den ser spännande ut faktiskt. Vi tar och sletar upp påsen. Luktar väldigt gott måste jag säga. Vad får lov att vara? Får lov att vara en hjärna? Jag tar en löständ. Jag måste säga att de var väldigt, väldigt fina ändå. Alltså så här. Ser goda ut. Oh, mamma. Mother is a vampire. Okej, då vi testar. 1, 2, 3. Nej. Tack. Det hade någon hård gelébit inuti. Nej, det hade någon fin. Ja. Men det var inte som ögonen. Här har vi då ett så här öga. Den ser väldigt obehaglig ut, måste jag säga. Har vi till öga? Jag måste kolla. Jag måste göra en Doran. Som du gjorde nyss. Men... Det här är dödskalle hit, Emma. Gärna. Fick jag bara ett öga? Nej. Okej, men jag får ta en hjärna och ett öga. Jävlar, vad äckligt det ser ut. Äckligt. Ja. Okej, okay, jag kommer se ut så här resten av videon då. Det ser jätteäckligt ut. Gör det? Ja. Men, återigen. Hjärnan kan ta bit av här. Den har liksom som en fyllning. Men den var inte god, för den var en hård fyllning. Vill du smaka? Nej, tack. Öga. Mm-mm. Smaka öga och se om den är god. Nej, tack. Okej. Okay. Den här var ju lite fin, den var lila i bakgrunden. Kan testa såna här. Det här ser spännande ut. Candy Booster. Mm. Och det här ser då ut som någon slags spruta, tror jag det ska efterlikna. Halloween-spruta! Jag vill ha en brun spruta. Vi har lite olika färger här, så där ser de ut. Cola. Vilken vill du ha? Jag tar brun. Då tar jag den. Sen tror jag att man liksom lossar själva locket. Räcker det? Jo då, det räcker med att bara lossa locket. Och så ska man då liksom ta... Jag tänker att jag kanske kan göra så här så ni kan se hur det ser ut. Lite gelégodis här. Mamma har redan börjat smaka. Ja, hon fuskar. Så. Jag har inte smakat. Jag hörde att du smaka. 1, 2, 3. Nej, fy fara. Nej, vad äckligt. Ja, det var ingen hit alltså. Eller det är bättre att den som skräp på sig såklart. Ja, ingen hit. Jag tänker att jag vill testa den här nu. Här har vi då som slags chips med sour cream. Det är då surkräm. Så här ser de då ut. Man tar och kollar här. Ser lite ut som ett spöke. Spöke. Det ska nog vara flygande... Jag tror att pumpor. Nej, jag ska kolla. Fladdermöss. Eller är det pumpor? Ja, fladdermöss-pumpor. Ja, det kan vara en blandning av båda. Ja. Ska vi ta och testa och se om de är goda? 1, 2, 3. Mm. De var fett goda. Mm. Smakar ungefär. Jag vet inte. Stjärnorna. Ja, men jag vet inte om fler kan relatera till det här. När jag var liten fanns det sådana här chips på badhuset. Ja. Så man fick varma chips. Ja. Alltså de smakar exakt så. Jättegoda. De här var dunder. De kan jag verkligen rekommendera. Ja, de rekommenderar vi. Ja. Vad ska vi testa nu då? En till mix. En Mumimix. Mumimix ser då ut som så här. Vi tar och bryter upp allt så vi ser om det finns något Halloweenigt inuti. Nej. Nej. Här är såna här Love Hearts. Alltså jag har alltid tyckt de här ser så goda ut när man liksom ser andra äta dem. Men det är så här pulvergodis. Det här är så gott. Hoppas det smakar viol. Parma violets. Parma violets. Så här ser de ut. Parma violets. Hoppas de ser goda ut. Viol. Smakar de viol då blir man ju glad. Här har du Refresher Sour Apple. Oh my god. Smakar det viol? Ja. Det var ju lite... Länge sedan man åt någon violgodis. Ja. Oh. De var goda. De var jättegoda. Det är nästan så värt att köpa hela kitet bara för att testa de här. Mm. Ja. Men det här verkar också gott. Mm. Här har vi då Sour Apple. Sour Apple Refreshers. Ja. Suräpple. Och drumsticks, den är gott.
Den här är gott, det här är barndom. Den här med refreshers. Vad är det här då, Katalea? Snap crackles. Alltså är det sådana här som kanske går... Smattrar i munnen. Smattrar i käften. Jag vill testa en sour apple. Jag vet att mamma kommer inte vilja testa den. Ska du ju testa smack or crackers? Mm. Se om den smattrar. Nu. Den var jätteäcklig. Var den där? Ja. Jag vet inte vad den smakar. Sour crackle. Crackle. Ja, refreshers sour apple. Mm. Den var inte så sur. Faktiskt. Men den smakar så här. Gott äpple. Det finns olika sorters slags äppelsmak. Mm, den var god. Den här var jättegod. Mm. Väldigt naturlig smak. Vad kan den ändra? Vad tyckte du om crackers? Den var inte god. Nej. Okej då. Vad ska vi ta och testa nu då? Vi ska ta och skjuta allt det här lite åt sidan. Allt det här får vi köra in i en skål. Ooh, här har vi då zombie fingers. Finger licking good. Ska vi se här då, hur de ser ut. Det är klubbor, eller vad är det vi har? Ja. It's lolly, it's lolly with a trolley. Fyra stycken klubbor. Så de ser inte så jättefina ut. Men det hade kanske kunnat gått som en sån här zombieklubba. Det, jag kan smaka först, vi behöver inte öppna en ny. Nej, det behöver vi inte faktiskt göra. Men de var lite inbrottssäkra. Ah! Nej, det går inte. Där. Okej då, du kan testa. Jag vill smaka nageln. Ja, smakar den gott? Var den gott? Knaka inte av hela nageln, jag vill också. Vad smakar den då? Du får artikulera dig, prata lite. Smakar ingenting. Ingenting? De ser goda ut, alltså ser lite udda. Men vi smakar dem, de har verkligen ingen smak. Nej, ingenting. Ingenting? Det smakar bara socker. Det smakar ingenting. Det smakar äpple, det smakar ingenting. Men jag förstår varför du tog sån tid på det att säga vad den smakar. Ja, den, för det smakar ingenting. Den smakar ingenting. Det är ungefär som de bara har tagit så här sockerlösning. Glukos och exakt. Och karamellfärg. Skitsamma om den smakar gott, den ska se bra ut. Då säljer den liksom. Nej, det där den var noll av noll alltså. Ja. Okej då, ska vi gå vidare? Mm. Får jag bestämma? Ja. Ja, vad vill du testa? Mm. De här. Alltså det här är egentligen inte så mycket att testa, det är mer att vi ville visa upp för er. Men det är ju då som chokladägg, fast vi kanske borde testa en för att se om de är fyllda eller... Katalea måste testa. Ja. Ja. Så här har vi en påse med diverse olika... Ja, så jag antar att det är som choklad liksom. Vi har till exempel... Ihåliga choklader. Ja, vi har en vampyr. Här är någon slags zombieaktig grej. Här är ett spöke. Här är... Ja, ett... Oh, vad läskigt ansikte. Vilken känner att du vill till att vi ska testa, Katalea? Spökboll. Spökboll. Men först ska jag ta reda på, är de ihåliga? Det finns bara ett sätt att ta reda på. Ja, den var ihålig. Och så kan vi testa, eller smakar den så här? Är det god kinderchoklad eller smakar den så här? Nej, det går inte för mig. Så här budgetchoklad. Mm. Aj, fy fara. Jag kände på lukten. Ja, smakar så här chokladdjurkalender för 10 kronor ungefär. Vad säger Katalea då? Du kanske gillar sån choklad. Du gillar? Jag skulle inte säga att det här var någon hit alltså. Nej, det var inte så bra. Vad är det här för något då? Ja, här har vi ögon. Men de har vi redan öppnat och visat tidigare. Ja. Så vi lägger dem bara i högen. Alltså, de här som sagt, eko, jättegoda. Oh! Sour powder, skulls and pumpkins. Den ser spännande ut. Så här brukar man köpa när man var liten. Kommer du ihåg det då? Jag vill ha en gul. Den? Ja. Det ska då vara dödskallar och pumpor. Men det är liksom... Pulver. Vilken vi har, Katalea? Ja. Pulvergodis liksom. Och jag tar en vit dödskalle. Okej då. Är vi redo? Ja. 1, 2, 3. Mm. Mm. Min smakar ananas. Min smaka. Åh! Oh. Ont i halsen efter... Och fy fan vad surt! Känner du efter smaken? Nej. Oh, det där var surt. Nej, alltså, det här var gott, det här var kul. Det var kul. Jättekul. Jättekul, alltså, det här kan jag rekommendera. Det rekommenderar vi. Ja, men det gör vi faktiskt. Ja. Så här har vi då kinderäggs av två stycken olika former. Lyssna. Det låter inte som ett kinderägg. Ja, ingenting. Gör inte. Nej, det låter som bara de ihåliga. Skämtar du, då är det därför jag köpte dem. Vilken ska vi öppna?
Ska vi öppna dem Dory-style eller Christian-style? Christian-style. Christian-style. Oh, det kanske... Nu lät det! Nu låter det! Det kanske var någonting, men det kanske var väldigt bra packat bara. Kolla! Det där är ju som kinderägg. Det var som 50-50 och så var det någonting inuti med. Jag vill öppna! Men det lät inte innan. Vill du öppna? Mm. Och så vill ju mamma då inte ha den vita chokladen, för du är inte så jätteförtjust i det. Du kan smaka där. Ska vi testa? Ja. 1, 2, 3. Smakar faktiskt som kinderägg ungefär. Den var gott. Vad fick du för något då? Bokmärken. Nej, ska den vara inuti näsan? Eller? Nej. Ska den vara sådär? Ja. Så här. Nej, vad dålig. Samma sak här. Det är jag tror. Fast de här kanske är fyllda eftersom att de är så små. Kanske. Ingen aning. Hoppas det är nötig. Vi tar och öppnar upp ett och kollar. Får se hur chokladen är, vilken kvalitet den har. Oj, den var kul. Var den där? Mm, luktar. Man ser det nästan. Alltså, ta och kolla märkena här på chokladen. Den har liksom som blivit gammal och vit. Ja. Okej, okay, men jag tar och trycker först då. Nej, den verkar faktiskt fylld. 1, 2, 3. Den är inte fylld. Jo, min var fylld. Det var bubbelchoklad i. Ja. Oh. Det var inte vanlig choklad inuti, det var inte... Något annat. Bubbelchoklad. Mm. Faktiskt. De hade riktigt bra smak. Tycker du? Men får jättebra betyg. Oj. Ja, mig får de noll riktigt för goda. De smakar sur mjölk tycker jag. Jag tyckte de var goda faktiskt. 1 av 10. 1 av 10. Okej, vi går vidare. Trick or treat, smell my feet. Vi har en till som den. Stor påse här. Som vi tar och sleter upp. Och så häller vi ut allt och ser vad vi har. Drumstick! Det här var lite kul. Bara klubbor. Drumsticks. Jättegoda. Klubbor. Vi kan väl ta och testa någon klubba. Jag kan testa sådär. Doris, du vill testa de här. Du älskar aldrig dem. I mitt liv. En sån här pulverklubba. Ja, den här var ju mörk. Alltså kolla. Den var svart. Eller? Vinröd. Vinröd. Alltså jag är färgblind så jag har jätteproblem att se det där. Grape. Oh, lukta. Den luktar väldigt starkt. Svart vinbär luktar det. Nu ser jag att den är röd. Det luktar svart. Men när jag håller någonting så här ser den svart ut. Okej då, 1, 2, 3. Svart vinbär. Mm. Den var gott. Den var faktiskt jättegod. Men hela den här påsen var väldigt kul skulle jag säga. Att det var så här, ja men blandade klubbor. Ja. Den var lite rolig. Vänta, färgar i mun då? Nej. Nej, ingenting. Ingenting. Tråk. Nej, vill du inte ha? Ge till pappa. Okej då, vi går vidare. Här har vi då en påse. Det är då dödskalleklubbor. Här tycker jag att de faktiskt var lite finurliga. När de skapade, för de har inte vanliga klubbpinnar. De har liksom som skelett. Skeleton! Och sånt här är också bra när det är så här förpackat. Om man till exempel ska ge bort. Ja. Att så här, men här är liksom, den är paketerad. Allt vet. Är det här. Ja, och det är ganska smart. Men jag skulle inte säga att... Någonting har ju hänt när de liksom paketerat de här klubborna. Ja, de håller legat i värme. Ja, vissa ser bra ut medan andra är så här. Ja, den här var ju lite missformad till exempel. Okej då, vi testar. 1, 2, 3. Alltså, hörde ni? Ja, det var din lagning som flög med. Typ. Det är liksom som... Alltså när man biter på den så är den halvsmälta. Ja. Om jag tuggar på den här så tappar jag tänderna. Det är som en... halvhård knäck. Ja. Förväntar mig att det skulle vara mer av en klubba, men den är halvsmält och inte så jättebra. Ja, det fastnar hela tiden. Testar vi en till. Men det var ändå lite kul liksom, att de hade varit lite förnuliga där med klubbpinnen i alla fall. Här har vi en ny då, en Scary Mix. Scary Mix, Swizzles. Oj. Ser det ut som så? Vi tar och sletar upp den, ser lite vad vi har. Ja, det här var exakt samma som innan. Bara att vi fick en blandning. Ja. Här fick vi exakt med... samma, fast det var inte samma påse. Nej, men det kanske var samma märke. Ja. Samma sak. Här har vi de här Sour Apple Refreshers. Inte de där i viol dock, men ja. Jättekul. Jättekul. Vi testar den här. Ooh. Kolla, vi köpte två påsar ögon.
Det var du som tog. Den ska vi inte ha. Nej, men den sparar vi i högen. Okej. Okay. Här har vi då... Blod. Blod. Vi picka. Här har vi då Blood Type X Candy Blood. Där, då antar man liksom ska slita upp den här och sen bara hälla, droppa blod in i mun. Vill ha blod? Okej, nu kommer det blod. Nu kommer det blod. Åh nej! Blod. Åh nej! Åh, det kommer så droppa med blod! Nu kommer det blod! Mm. Fan, jag har försökt att pressa i massor, men det gick inte. Uff. Var den god? Nej. Åh! Jag får få en plastbit i halsen. Ja. Åh! Alltså, den var söt sliskig. Vidrig. Väldigt, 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 väldigt söt. Jag tror den skulle vara lite sur. Det var ingen hit. Sista sak då, eller? Nej, två saker till. Den. Här känner jag att vi kanske inte behöver visa, men här är liksom... Ja, men det är sådana här tänder. Grejen är att vi sa att vi skulle köpa allt Halloween-godis att hitta. Då var vi tvungna att göra det. Hittat lite nya favoriter ändå. Ooh. Men vi har en sak kvar. Här har vi då... Ghost House. Ska man se hur tanken är man ska öppna den här då? Vi gör så här. Det är verkligen samma lika godis. Ja, det känns lite som de bara har... Det där kanske är lite annorlunda i, hoppas jag. Jag hoppas det. Hoppas det är lite Halloween-grejer. Åh, kolla, det är sån här popping candy. Åh! Alltså, den här var ju ändå lite kul. Vi har sånt där godis. Så här halsband. Godishalsband. Och sen samma påse som den Dracula tänder. Mini glushvurmen minis. Och så här maskar. Det här var kul. Halloween popping candy. Sen har vi såna. Ja, och det var det. Men Halloween popping candy då. Ska vi alla ta lite på... Aha, det var en klubba. Kolla. Man fick en pumpaklubba. Och så fick man lite pulver nere. Så när kan du ta råd med. Ja, ni kära vänner. Det här var då allt Halloween-godis som vi lyckats hitta. Ja. Är det så här att du tycker om såna här videos när vi då helt enkelt köper massa grejer för att helt enkelt testa och se om det är någonting att ha. Mm. Ni såg ju själva, vissa av godiset var ju lite så där. Annat godis var ju roligt. Ja. Men... Egentligen är det lite skitsamma hur godiset smakar. Det är mer att det ska vara en rolig grej nu under Halloween. Ja, liksom. Faktiskt. Och kunna ge bort en så här, ja, men en klubba med en dödskalle är roligare än att ge bort en vanlig. Ja, så är det ju. Absolut. Ja, stort tack för att ni kollade. Är det som så här att ni är ny på kanalen får ni väldigt gärna gå ner och prenumerera på kanalen. Och tumma upp. Så tar vi och säger vad då för någonting. Till you. Hej då.